Hej och välkomna till Pakistan. Och jag är fortfarande i Dushanbe, som jag också var i förra videon. Jag försökte göra en matlåg i förra videon. Det gick inte jättebra, men i denna videon ska jag bara fokusera på att äta mat. Jag ska besöka en marknad, men först ska vi käka lunch. Och det blir lite bröd och lite dipp. Så häng med på en riktig matlåg här i Centralasien. Nu kanske maten kommer också. Så häng med! Ja, då har vi köpt oss en grillbricka, skulle jag väl säga att det är. Det är väldigt mycket kött i den här regionen. Det kostar den här brickan. Kostar 80 kronor. Ja. Ja. Grillat bröd typ. Och pommes. Ja, jag äter uppe här. Så får vi se om jag käkar något mer på den här restaurangen. Men vi ses till nästa måltid då. Och väldigt gott bröd har de här. Turkisk te. Ska ha lite socker i den nu. Sen har jag beställt en liten... Ja, det får ni se alldeles strax. Först lite socker. Jag här är nog mer en turkisk restaurang här på mig. Man äter ungefär samma sak som man gjorde i Uzbekistan här. Kött och ris. Eller kött. Är man vegetarian? Jag vet inte riktigt. Jag har inte sett så mycket alternativ. Bröd kanske. Men nu kommer efterrätten här, ser jag. Nu är jag på språng. Thank you. Ja, kolla här. Jag kallar det fluff cake. Ja. Smarrigt värre. Ja, då är det dags att betala. Ska vi se vad notan går på. Se vad det blir. Gick på 140 kronor. Det är gött när valutan är samma. Svenska kronor lika mycket som Somo. Ja, de pengar de använder här i Pakistan. Så 140 kronor, 140. Ja, Somos.
Ja, vad fick vi? Kött, te. Efterrätt. Och en lemonad. Och nu går vi vidare. Det ska nog gå till marknaden nu, tror jag. This is Tajik natural almond. Oh. Try this one, first sort. This is also, try. Where are you from, brother? Sweden. Sweden. Sweden? Yeah. Have a good day. Yeah. If you need something, yeah, try something. I will come back maybe. Do you have a YouTube channel? Yeah. What is this? I can show you. Please. Here you go. This? Yeah. Do you need an interpreter? Sorry? Do you need interpreter to show you Tajikistan? No, it's okay. I'm on service for you if you need. Okay, perfect. Thank you. Have a good day, brother. Yeah, you too. Try something. Yeah. You are my guest. Oh, perfect. Thank you. Welcome to Tajikistan. Oh, thank you. Have a good day. Yeah. Abricots. Very good. Very good. The tourist. Tourist, yeah. Akuta. Mm. Czechia. Sweden. Sweden. Sweden? Yeah. What is on it? Ni ho, пожалуйста, фисташка, минда, курага, шинери, все наши тажи. Ja. Det är ganska liknande marknader här omkring i Centralasien. Ganska stort då. Tre våningar. Första våningen är som sagt som ni har så sett. Mest frukt och tier. Andra våningen. Andra våningen är mer ja, lite mobiltillbehör. Och högst upp var det typ. Och så det var mer kläder. Herrkläder. Men det filmar jag aldrig. Det är alltid intressant att gå på marknaden. Fick man en ny subscriber också. Det är bra. Se vad vi har här inne. Ja, det var nog mer torkan. Ja, lösgodis. Meloner. Och här var mer kryddor och här har vi teer. Mm. Har vi det gröna teet? Kanske här.
Och det är nästan paradiset de här. Synd, man vet aldrig när man har vattenkokare. Så nej, det blir inget tid att köpa den här. Ja, då går vi ner, in i nästa rum. Här är ju popcorn. Torkad majs, ja. Fettmedel. Det är så här man handlar. Det är så här en marknadsdag ska se ut. Går vi hit då? Ja. Är de här vattenmelonerna liksom. Sjukt. Tada! Tada, tada, säger vi. Sista måltiden i denna vloggen. Jag har beställt in en liten kebab och någon salladslag och saft. Försökte beställa in öl, men de hade bara 1,5 liter och nej, det blev nog lite med öl. Så, häng med på sista måltiden. I denna vloggen, inte sista måltiden forever, men... Skål! Ja, det tror jag ska se. Mm, skinksallad. Med lite lamm. Crème fraîche eller något. På majs då. Mm. Och ost. Ja. Grillat kött. Jag hade hoppats på att den skulle komma med salladen. Men jag var så ivrig att käka upp salladen. Vi ska se vad vi har här att jobba med. Mm. Ja. Dill var det i den. Sen har vi de sånt här. Lite för det andra. Det är som en lång köttbulle typ. Och en massa lök. Bye-bye, thank you. Welcome. Tada! Jag överlevde maten. Och maten kostar mig 83 kronor. Ja, ganska bra. Det var, blev inte för mycket och blev inte för lite. Det är perfekt. Jag tror inte jag hittade de här restaurangerna tidigare. Igår, i förra videon. Det såg ni kanske om ni har sett den, så ja, jag gick omkring och letade efter restauranger och restauranger. Och så hittade jag de här restaurangerna precis bakom mitt vandrarhem. Det är lite sällskapsresan över det här nästan. Ja, men det var denna video. Fått lite inblick vad man käkar i detta landet.
Mycket kött som sagt. Och en väldigt stor marknad. Mycket grillat. Men i nästa video då ska jag försöka ta mig till Kyrgyzstan härifrån. Så vi börjar med en tågresa. Så får vi se hur långt det kommer. Men tack för att ni tittade på denna video. Så ses vi nästa gång.